Pappa bodde med oss tills jag var 8 år. Jag hade ständigt ont. Jag kände att det var pappas och vårt fel att mamma slog oss. En gång hade pappa varit ute och druckit och fick inte komma in. Han bankade på dörren och skrek. Han försökte slå in dörren med den trubbiga sidan av en yxa. Vi gick in i sovrummet och gömde oss under sängen. Jag var 7 år, mina syskon 5 och 2. Polisen kom till slut. Någon av grannarna måste ha ringt. När de kom försökte jag trösta mina syskon. Mamma tog ut allt hat på oss. Hon sa att hon hatade oss och att vi skulle dö. Vi vågade inte säga något, för hon sa att socialtjänsten skulle komma och ta oss och separera oss syskon ifrån varandra. En gång försökte mamma attackera pappa med en kniv och jag försökte gå emellan. Syskonen kom och jag skrek att de skulle gå upp igen. Mamma var svart i ögonen. Hon satte kniven mot min hals. Det värsta var mina syskons miner när de såg det. Jag försökte le och säga att det inte var någon fara. Sen måste jag ha svimmat. När jag vaknade var polisen där. De måste ha sett att jag var avsvimmad, men de frågade mig aldrig något. Ingenting hände. Det är det värsta och det som har gjort mest ont. Att de vuxna inte har gjort något. Jag bråkade aldrig i skolan, men fick svårare och svårare att fokusera. Jag trodde att jag var osynlig eftersom ingen agerade. Jag kände att jag inte hade något värde. Jag lämnade min dotters pappa efter att han försökt strypa mig inför henne. När vi någon gång är inne i stan har jag ett kodnamn för min dotter så att jag inte ska behöva ropa hennes riktiga namn. Hon förstår inte varför, utan jag säger att det är en lek. Vad händer om hon råkar säga vår nya adress eller namnet på sitt dagis? Då kommer vi vara tvungna att gömma oss igen.